Hej och välkomna till andra programmet i serien Roffes Records. Det är jag, Per Ljungberg, tillsammans med Rolf Roffe Johansson som har dykt ner i hans skivsamling igen och letat fram lite rariteter. Det är ju vinylskivor och det är 78 varvar idag också kommer det att bli. Men hörde du Rolf, innan vi börjar, vi måste göra en liten rättelse. Vi tycker ju det är viktigt att det är rätt och riktigt i det här programmet, eller hur? Du vet, förra gången pratade vi om en film. Och det var ju en film som hette Vild ungdom. Den filmen vi egentligen menar, den hette ju Vänd om inte ryggen, heter ja, den. Ja, det heter den ju. Och det var ju inte Marlon Brando som hade huvudrollen i den som vi sa. Nej. Nej. Han var med i Vild ungdom. Ja. Och den som hade huvudrollen som vi var ute efter egentligen, han hette ju Glenn Ford. Absolut. Mm. Nu kom jag på det. Och i den filmen var det ju Bill Haley and his Comets som slog igenom med Rock Around the Clock. Just det. Men idag så har vi ett lite annat tema än gamla rockkungar. Idag är det temat Alla har vi varit små, och det handlar ju om artister som, ja, vi spelar, kommer att spela plattor med artister som blev väldigt berömda efterhand, men vi har ju letat fram lite riktiga tidiga inspelningar med de här. Mm. Vad börjar vi med idag, Roffe? Nu börjar vi med Alice Babs, och hon heter egentligen Alice Nilsson. Mm. Född i? Och var född i Kalmar. Ja. Många tror ju Västervik då, men där växte hon upp. Ja. Och sen 1937 flyttade hela familjen till Stockholm. Ja. Och sen blev hon ju med tiden en stor stjärna med Duke Ellington bland annat, och som gjorde henne till sin skyddsling. Men nu har du letat fram en tidig platta med. Hon spelar ju ihop med Sven Rasmussen och Ulrik Neumann, de här danska supermusikerna. Ja. Och då kallar de sig Swedanes. Swedanes är detta, ja. Och denna skivan vi ska spela nu då, den är inspelad 1959. Och den heter, vad var det? Ja, den heter Go Chasing the Moonbeams, ja. Tror jag det var. Lite udda skivare. Ja, det är det. Ja. Okej, då laddar vi Alice Babs och Swedanes. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear. Go chase a across the meadow and wrap a rainbow around your heart, then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you.
Det där var Alice Babs och Swedanes i den här Moonbeam-låten. Den är inte så känd. Men den är från en tidig platta med Swedanes. När var det den kom nu då? Den kom 1959. 59, okej. Okay. Det är ju, hon startade ju tidigare i och för sig. Hon började någon gång 54-55. Mm. Fantastisk Jason. Artist. Ja, ja. Det. Innan vi går vidare ska vi bara säga att det här är ju ett program från Studiefrämjandet. Och vi tänkte så här, Roff och jag, att är det någon av er som lyssnar nu som kanske rent av har några önskningar, skivönskningar, eller kanske har lite synpunkter och idéer om våra program, så kan ni gå in på Studiefrämjandets Facebook-sida som heter då Studiefrämjandet Södra Skaraborg-Ulricehamn. Det är deras Facebook-sida. Där kan ni också hitta skivomslagen till de skivor vi spelar i det här programmet, Roffes Records. Nu kommer en av mina absoluta favoriter, och det är en tidig platta. Ja, nu kommer en man som heter Robert Carl Oscar Broberg, född i Solna 1940. Tyvärr så avled han 2015. Och han bildade en skiffelgrupp 1958, och han startade ju med den här musiken. Ja, just det, skiffeln var inte så, den var stor i England, men Robban var väl en av dem som drog igång det här i Sverige. Han drog igång detta, ja. Ja. Och detta är den första EP:n han gav ut, tror jag. Ja, med Robbans skiffelgrupp. Ja. Det där finns en rolig historia som han själv brukar berätta, Robban, om det där, att han ville ju väldigt gärna spela skiffel. Mm. Men han hade ju ingen skiffelgrupp. Och så hade han kompisar som hade en skiffelgrupp. Och då satte han in en annons i Stockholms-tidningen att boka Robbans skiffelgrupp. Och det började ringa folk och boka, och han, jajamän, vi kommer att spela, sa han så här. Så ringde han till sina kompisar och så sa han, nu är det så här att jag har en massa spelningar men ingen skiffelgrupp. Och ni har en skiffelgrupp och inga spelningar. Ja, det låter ju bra. Det var så. Det var så han kom igång, den gode Robban. Ja. Hörde du, det här är en, det är en EP här från 1958. 58. Det var då han startade i tidig ungdom. Ja, och Robban blev ju jättestor sen. Temat för det här programmet, det är ju faktiskt alla har vi varit små. Och det är ju artister som blev enormt populära senare. Men det här är, spelar vi deras första trevande försök i skivbranschen. Ja, han kämpar med sina tre ackord. Ja. Ska vi ta Can't You Line Em heter det här. En lite tidig, absolut tidig Robban-låt alltså, med hans skiffelgrupp. Okej. Okay. I hate one thing about lightning track. That's the way with the rules gonna back my back. Yeah, homeboys can't you line 'em? Homeboys can't you line 'em? Homeboys can't you line 'em? See how the wheels gonna line and crank. Yeah, if I would, I surely would. Sit on a rock where the moon says good. Homeboys can't you line 'em? Homeboys can't you line 'em? Homeboys can't you line 'em? See how the wheels gonna line and crank. Yeah, I hate my girl, she's knee was sued. There was nothing that you wanna do for me. Homeboys, can't you line 'em? Homeboys, can't you line 'em? Oh, homeboys, can't you line 'em? Gee, I'd be gonna line and crank. Yeah, there was a little baby laying in a shed, picking on the money that I can meet. Homeboys, can't you line 'em? Homeboys, can't you line 'em? Homeboys, can't you line 'em? Gee, I'd be gonna line and crank. Ja, det här var ju Can You Line Em med Robbans skiffelgrupp. Och den var ju från 58, den här plattan. Robban Broberg, han slog ju sen igenom i Hyllans hörna.
1965. Ja. 65, ja. Men hörde du, nu ska vi prata om någon som heter Birgit Karlsson, va? Ja, vem är det, heter du? Birgit Karlsson. Är det en väldigt känd artist? Ja, jag vill nog påstå det, men hon fick byta namn alltså. Det fick hon göra. Okej, okay. Så hon, det här är hennes riktiga namn, Birgit Karlsson. Ja, så heter hon. Men artistnamnet där var Tova Karlsson. Oj. Och vad hon, har vi för historia om Tova Karlsson? Ja, hon kommer från Eskilstuna. Och där, förstår du, så hände det här. Att en vän uppmanade henne att ställa upp i en amatörtävling. Ja. På en restaurang i hemstaden Eskilstuna. Och då var hon endast 14 år gammal. Och där sjöng hon den här låten. Ta morfar med dig ut ikväll. Har du nu hört talas om den låten kanske? Hon vann första priset. Och det bestod i 50 kronor. Och en gräddtårta. Oj, oj, oj. Tänk om man vann ett sånt pris någon gång. Det var inte dåligt. Nej, det var ju tidigt det här. Ja. Och här har vi en, här har du ju letat fram en 78-varvare, ja, ur dina samlingar. Jajamän. Vad är det vi ska lyssna på? Vi ska lyssna på en låt som man gjorde 1956 på den här stenkakan då. Och den heter Rock and Roll Vals. Okej, okay. Och här har vi alltså Tova Karlsson. Klockan han blir fem. Den natt jag kom hem, just smög jag mig fram till mitt rum. Men bakom min dörr är inget som förr. Jag öppnar och sen står jag stund. Där får jag se hur i nattland sken, far och mor dansar runt. Och vilken underbar syn. Rytmen är fel, men det struntar de i. För de dansar ju vals till en jazzmelodi. Ett, två och sen rock. Ett, två och sen roll. Var en rock'n'roll vals. Rock, två, tre, roll, två, tre. Det var så sött att se en syrlig rock'n'roll vals. Ett, två och sen rock. Ett, två och sen roll. Tre fjärdedels rock. Fjärdedels vrål. Vår tids melodi. Det är en rock'n'roll Tova Karlsson då, som vi hörde här från en stenkaka, och hur hon fick ihop det där med rock'n'roll och vals, det fattar jag inte riktigt, men hon blev ju i alla fall oerhört populär framöver sen. En annan som var igång redan tidigt på 50-talet var ju Lil Babs. Ja. Född i Järvsö. Född i Järvsö 1938. Och när hon började och komma igång lite grann, så fick hon vara med i ett radioprogram i Sundsvall 1954 redan. Oj. Ja.
Då föddes jag. Ja, du ser. Ja. Då förstår du längre. Då föddes även Lillbabs stjärna tydligen. Och programmet heter Morgonkvisten. Mm. Och det sändes då över hela Sverige. Mm. Så att det blev lite känd där på det viset. Mm. Och sen uppträdde hon på en nöjeställe där i Sundsvall som heter Vivex. Och han, chefen där på Vivex, han kände Simon Brem. Jaha. Och då tipsade han lite om Lill-Babs här, eller Barbro Svensson som heter då. Mm. Och han tyckte att inte direkt rösten var inte det bästa han har hört någon gång. Simon Brem då, nej, när han fick höra detta. Men det fanns mycket annat som fångade honom där. Hon var ju så oerhört charmig, ja, och hade en sån utstrålning. Ja, visst. Ja. Mm. Sen var det ju, ja, sen är ju det historia, men det här vi ska lyssna på nu, det är ju en tidig platta med Lill-Babs och Lille Gerhard som vi hade med i det förra programmet, Tidiga svenska rockungar. Ja. Och det här är ju då en låt som heter Skoldags. In från 1959. Ja, från 59. Okej. Okay. Och den hör ni i det här programmet som heter Roffes Records, där vi botaniserar i Rolf Johanssons skivsamlingar med vinylskivor och 78-varvare. Här kommer Lill-Babs och Lille Gerhard, och nu är det dags för Skoldags. Det där var Lill-Babs och Lille Gerhard med Skoldags som vi hörde. En platta ifrån Rolf Johanssons skivsamling. En EP var det väl, tror jag. Vinylskiva. Men nu ska vi hoppa över till en annan känd svensk artist. En tjej som började också redan på 50-talet, och vi ska höra en tidig platta. Det är väl din favorit det här egentligen? Ja, det är väl nog påstå. Hade ju en fantastisk röst. Ja. Och då snackade vi om Anita Lindblom. Jajamensan. Och hon är född i Gävle 1937. Ja. Och hon gjorde skivdebut 1956. Och detta är en stenkaka vi ska höra nu då. Ja. Och det är den första låten hon spelade in. Och den heter ju En hemvävd stillsam tös på Polydor. Hon var inspirerad. Hon var väl lite inspirerad av Edith Piaf. Jajamensan. Det var ju det som... Bland annat. Ja. Sen lite kuriosa då.
hur vi ska ta det. Ja, det är klart. Ja. Hon hade ju ett väldigt stormigt förhållande, äktenskap med boxaren Bosse Högberg. Ja, det var ute och valsade mycket då i tidningarna. Då var det grejer där, kan jag tala om. Jaha. Men hennes allra största skivframgång var väl ändå den här Sånt till livet. Ja. Den kom ut 1961. Det gjorde den, ja. Och den hamnade ju till och med etta på tio topp, en av de första tio topplistorna. Ja. Men det här som nu kommer, det är alltså en... Vad sa vi? En stenkaka från 1956. Ja. Och titeln var en... En stilla hemvävd tös. Ja. Det är en fantastisk titel. Ja, det är den måste vi lyssna på. Ja. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd stillsam tös? Skulle du i damm, finns det någon som inte tycker att en tös är seriös? Skulle du i damm, om hon är en tjej som gillar bopp och grodan boll och har jeans och tröja och kan dansa rock'n'roll. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd stillsam tös? Finns det någon som inte tycker om ett hemvävt vårdat tal? Skubbelidubidam, finns det någon som inte tycker om en hemvävd vårdad bal? Skubbelidubidam, där man buggar och man boppar hela natten lång. Titta in ett slag och du vill aldrig gå någon gång. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd vårdad bal? Scooby-Doo, Scooby-Doo, ja vi ska bugga och boppa till framåt sju. Scooby-Dog, Scooby-Dog, för se vi ska ha kul i en vild rock'n'roll. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd fagermö? Scooby-Doo-Bidam, finns det någon som inte älskar att en hemvävd mö förströ? Skubbelidubidam, jag kan ge mig på att om du inte är för dum, du kan fatta rock'n'roll och gilla bubblegum. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd fagermö? Ha Scooby-Doo, ha Scooby-Doo, han bjöd ut mig en afton på dans och så. Ha Scooby-Lay, ha Scooby-Lay, fast vi börjar med vals blev det bebop och det. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd fagermö? Skubbelidubidam, finns det någon som inte älskar att en hemvävd mö förströ? Skubbelidubidam, jag kan ge mig på att om du inte är för dum, du kan fatta rock'n'roll och gilla bubblegum. Finns det någon som inte tycker om en hemvävd stillsam tös? Yeah! Det där var Anita Lindblom, ja, som ja, vi sa hon var inspirerad av Edith Piaf bland annat, och nu, jag vet inte om hon fortfarande är i livet, men hon flyttade ju till Frankrike i alla fall sedan och bosatt där. Men ja, vi tar väl oss ner mot Skåne och en annan mycket, yeah, mycket känd folkkär svensk artist som började sin karriär i Landskrona, tror jag. Ja, föddes i Borstahusen. Ja, i Skåne. I Skåne, ja. Ja, ja. Det är ett mycket fint landskap. Ja, det. Hon hade många grejer på sin lyra. Hon var musikartist, skådespelerska, värdinna, revyartist, programledare och bla bla bla. Oj, och då snackar vi naturligtvis om allas våran... Sivan Malmqvist. Siv Malmqvist, ja. Ja, hon började ju sjunga lite på skoj med sin lilla syster, och vad var den hon hette, Perra? Ja, Gumbrit, va? Nej, nej, nej. Nähä. Lill. Jaha. Och även hon gjort några skivor. Okej. Okay. Lill och Siv Malmqvist, ja. Ja, men hon där var också där. Det var ju alltid talangtävlingar och sånt att fick ställa upp i för att, ja, bli kända. Ja, just det. Så hon ställde upp i Veckorevyns talangtävling, Flugan, som i Landskrona. Och där vann hon.
Ja. Och sen gick hon vidare till en distriktsfinal, förstår du. Oj då. I Malmö. Och där vann hon också. Oj då. Nu var hon på väg. Och detta var 1958. Okej. Okay. Och därefter till den stora finalen i Konserthuset i Stockholm. Och vinner där också. Och det priset var lite bättre än Tovas. Vad var det Tova fick? Hon fick, hon fick 50 kronor och en gräddtårta. Vad fick Sivan då? Sivan, förstår du. Hon fick en klocka att ha på armen. Oj. Och en skivinspelning. Oj då. Så där du. Är det möjligtvis den skivinspelningen vi ska lyssna på här? Nej, tror jag inte. Nej. Detta var ju tidigare. Den här skivan som kommer nu då, den är sedan 1959. Ja. Och den heter Bubble. Ja, det, är ju, det tror jag inte många har hört. Nej, Bubble är ju inte så känd, om jag säger väl. Nej. På andra sidan på den här plattan finns ju Jazzbasillen, och den var ju mera känd naturligtvis. Men vi lyssnar på Bubble med Siw Malmkvist från 1959. Jag ska lära dig tricket. Du ska snart lära vilket. Som du kan ta till. Som du kan ta till. Det gång du stöter på. När du stöter på. Någon som skälla vill. Som skälla vill. Det behövs bara att du kan bubbla runt. Så att allt i huvudet går runt. Rabbla konstiga ord. Så är lyckan din jord. Det är bara att bubbla, bubbla på. Det är bara att snacka och gå på. Bubbla rakt i det blå. Bubbla sia sen så. Chefen min kom och bråka. Han ser ut som en kråka. Om en bagatell. Han var inte snäll. Jag var en timme sen. Eller kanske tre. Efter en kul kväll. Oj, vilken kväll. Men jag log bara sött och drog i ett svep. En lång rad med ord som man ej begrepp. Pufel, kilton och flit. Och han pep för mitt knä. Det är bara att bubbla, bubbla på. Det är bara att snacka och gå på. Bubbla rakt i det blå. Bubbla tio sen så. När jag hade parkerat. Lite fel min bil. Titta där din stil. Det kom en arg polis. Hej potatisgris. Grönsa om fel fil. Det är flera mil. Men jag låg bara snällt och drog sig min vers. Och han tålde inte en sådan färs. Snickelperken och plytt. Drev honom snabbt på fyrt. Det är bara att bubbla, bubbla på. Det är bara att snacka och gå på. Bubbla rakt i det blå. Bubbla sia sen så. Slå blött upp några sidor. I en ordbok tjock. Som en jätterock. Och välj ut något svårt. Det låter hårt. För att få folk slå knock. Vi vill slå knock. Insåld bil, parmoider är sånt som slår. Kalsylit per vinklar är sånt som går. Går du fram på så sen kan du alltid få rätt. Det är bara att bubbla, bubbla på. Det är bara att snacka och gå på. Bubbla rakt i det blå. Bubbla sia sen så. Då så, ni lyssnar på Roffes Records, och det här programmet har vi kallat för Alla har vi varit små, och det syftar ju till artister som blev jättestora och folkkära, och vi har plockat fram tidiga inspelningar innan de var så där himla berömda. Siw Malmkvist hörde vi förut, och nu kommer vi till ett dansband kan man väl säga. Mm. Sten och Stanley. Ja. Sten Nilsson är ju ett sånt där väldigt känt namn, men den här Stanley... Han heter faktiskt Granström. Ja, ah, okej. Okay. Stanley Granström, och de kommer från Karlskoga. Ja. Han var igång redan tidigt på 50-talet. Ja, både Sten och Stanley, det var ju igång tidigt. Så de hade en grupp som heter G-Man. Ja, ah, okej. Okay. Och de kompade Little Gerard. Oj då. Så att det var de med för början. Mm. Sen då 1961 så bildade Sten och Stanley, och det var ju inte med dansmusik då alltså. Det där var ju rock och pop den började med, va? Mm. Och första singeln som de gav ut, den gav de ut 1962. Och det är den låten vi ska höra här nu då. Okay. Och det är Twist Around the Clock. Twist Around the Clock, ja. Med Sten och Stanley. Och skivbolaget Decca.
Kan passa på att säga att om ni går in på Studiefrämjandets Facebook-sida med adressen Studiefrämjandet Södra Skaraborg och Ulricehamn, så kan ni där också se skivomslagen till de här låtarna som vi spelar i det här programmet. Till exempel omslaget på den här plattan med Sten och Stanley. Twist Round the Clock. Ska vi köra en roffe? Nu drar vi på. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Twist around the clock. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja. Kom allihopa, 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 allihopa. Här var ett twist. Ja, man gör så här. Vrid din höft, höft, höft. Spänn din brist. Det är tufft, tufft, tufft. Ingen rock, bara twist around the clock. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja. Det är tidens melodi, vårt sista skrik. De skummaste lokaler har fått ny publik. Och det rullar som natt, både dag och natt. Tills att sol och rock dansar städ nonstop. Bara twist around the clock, around the clock. Säg för att dra ni cha-cha-cha. Hey! Rock! Hey! Bop! Hey! Glide! Hey! Stomp! Hey! Slide! Hey! Det är något visst med det att dansa twist. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja! Kom med, jobba med en twist. Ja, ja! Kom allihopa, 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 allihopa. Hävar ett twist. Ja, man gör så här. Vrid din höft, höft, höft. Spänn din brist. Det är tufft, tufft, tufft. Ingen dropp, bara twist. Around the clock, around the clock. Ja, ja. Ja, ja. Det är något visst med det att dansa twist. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja. Kom med, jobba med en twist. Ja, ja, ja. Kom allihopa, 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 allihopa. Här var ett twist. Ja, man gör så här. Vrid din höft, höft, höft. Spänn din brist, det är tufft, tufft, tufft. Ingen rock, bara twist. Around the clock, around the clock. Ja, ni lyssnar till programmet Roffes Records där vi dyker ner i Rolf Johanssons vinylsamling och 78-varvare och sådär. Från Sten och Stanley då, som vi lyssnar på med Twist Around the Clock. Nu ska vi flytta oss framåt i tiden lite grann till 60-talet och till och med slutet av 60-talet. Ja, 67. Och där har du då en vinylplatta där med en tjej från Huskvarna. Ja, och det är faktiskt Agneta Fällskog. Mm. Som är, ja, kanske är född i Huskvarna. Jag tror det var Jönköping, men det kanske är... Ja, det, jag kan ha fel. Jag kan ha fel. Det, ja, kan, vara, det kan vara Jönköping. Och det som är intressant är att hon var musikaliskt väldigt tidigt. Hon hade ju en väldigt musikalisk familj. Ja. Pappan spelade piano och jag vet, mamma sjöng, jag vet inte. Men pappan spelade piano i alla fall. Ja. Hon var igång tidigt. Ja, hon var ju bara 5 år gammal när hon skrev sin första låt. Ja. Och den hette 2 små troll. Den skivan skulle vi ha. Den skulle vi ha. Ja, hon kanske var lite för ung för att syfta på Björn och Benny. Ja, jag tror det är det. Ja. Och hon var bara 6 år gammal när hon gjorde sitt scenframträdande för första gången. Ja. Och då sjöng hon Billy Boy, samma som Sven Ingvars. Kommer du ihåg den? Den hade vi med i förra programmet med Sven Ingvars, ja. Ja. Och sen hade hon idol. Kan du gissa vem det är då? Nej, det kan jag inte, men det behöver väl vara någon sångerska förstås. Ja, det är det. Ja. Det är det faktiskt. Det var Connie Francis. Okej. Okay. Ja. Ja, känd amerikansk hitsångerska. Jajamensan. Och sen då hennes skivdebut. Ja. Den kom 1967 med den första skivan som hon gav ut. Och den hette Jag var så kär. Ja. Och den råkar jag hitta i skivsamlingen. Okej. Okay.
Och den kom och etta på Kvällstoppen 1968. Ja, var det så? Ja, jag tror det. Ja, det kan vi kanske inte gå i god för riktigt, men det var en storsäljare i alla fall. Ja, den sålde massor. Den såldes faktiskt 80 000 exemplar. Okay. Det är bra gjort för debutskiva. Och hon var 17 år. 17 år bara. Och om inte jag är alldeles felunderrättad så tror jag att hon sjöng i dansband och lite dansorkester och sånt också. Det gjorde hon. Mm. Och började ju med det. Och vad som hände sen, där behöver vi ju knappast orda om ABBA och allt det här. Det är ju en världshistoria kring Agneta Fältskog. Ja, det är kanske det mest berömda vi någonsin har haft. Ja, vi vet. ABBA. Ja. Vad heter låten då? Den heter Jag är så skett kär. Är och du det, Rolf? Ja, den har avtagit lite. Från 1967, Agneta Fältskog, Jag var så kär. Det vi hörde där var Agneta Fältskog då från 1967. Men vad var det vi skulle göra nu, Roffe? Ja, först att börja med så kan de ju gå in på den studiefrämjandes Facebook-sida då. Ja, just det. Ni som lyssnar, välkomna dit. Ja, och titta på skivomslagen. Jajamensan, där har vi skannat in skivomslagen så att... ni ser att det är faktiskt de skivorna vi spelar. Ja, absolut, ja, för ingen fusk. Nej. Studiefrämjandet Södra Skaraborg-Ulricehamn Facebook-sidan går ni in och tittar på. Så ser ni lite om programmet där. Och
Där kan ni också kontakta Studiefrämjandet om ni har synpunkter, idéer om programmet. Ni kan också mejla till mig, perra.jungberg@gmail.com, om ni vill ha några skivönskningar eller kanske ha lite idéer om programmet. Ni är välkomna. Ska vi avsluta med, vi har ju fått igång vinylspelaren på 78 varv idag, det är vi väldigt glada för. Ska vi ta en stenkaka det sista vi gör? Ja, det tycker jag verkligen. Ja. Vi tar en, ja. Ja, varför inte en Ove Törnqvist? Ja, Uppsala grabben. Ja, han är ju still är, going strong. Alltså. Han håller på än. Du, han skojar ju med lite olika, han spelar ju både rock och jazz och han skojar med olika musikstilar och sånt där. Ja. Rumba i Engelska parken och sånt där. Och det här Tomten Lars. Ja, men han som var i Karibien där. Ja, Calypso och sånt där. Och, ja. Men det här är ju en kanske en liten drift med den här dragspelsmusiken och gamla, lite gamla svenska slagerlåtar. Anders och Britta. Ja. Vi kör den. Ulla-Bella. Ulla-Bella är med och sjunger också. Ja. Och så får vi säga hej då och tack för idag. Kul att ni har lyssnat på Roffes Records. Hoppas vi hörs igen. Hej då. Anders? Ja? Det var stiliga ringar du skickade efter från stan du, Anders. Ja, de glänser nästan som riktigt guld, Britta. Anders? Kommer du ihåg den första gång vi träffades, min vän? Ja, det var på logdans för ganska länge sen. Det var väl 4,5 år sedan nu, om inte mer. Och jag blev kär i dig så tvärt för att du spelte han klaver. Tra-ra-ra-la-li-la-la-la-la, tra-la-la-fralleri-o-rej. Tra-la-la-fralleri-o-rej, så hej vad jag är glad i dig. Men hör du Britta, du höll tok med Nils i svängen för en gång. En sån den sprätt hög som luktar åt kolong. Det kan väl hända men jag lövar, jag var inte alls nog kär. Det var ju sommaren innan du gick stan och köpte han klaver. Tra-ra-ra-la-li-la-la-la-la, tra-la-la-fralleri-o-rej. Tra-la-la-fralleri-o-rej, så hej vad jag är glad i dig. Än du då, Anders? Vadå? När du låg och exigerade på Moby Torpa Hed. Du må tro, min vän, att det i hjärta sved. Och jag tänkte många gång, han har någon annan eller fler. Men du vet väl, Britta, att jag höll mig till mitt handklaver. Tra-ra-ra-la-li-la-la-la-la, tra-la-la-fralleri-o-rej. Tra-la-la-fralleri-o-rej, så hej vad jag är glad i dig. Det börjar visst bli lite fuktigt i luften, du Britta. Knapparna vill liksom bara haka upp sig, vill de. Ja, det börjar bli lite ruggigt. Ja, det är bäst vi drar oss hemöver. Tänk, Anders, om vi fick rå snart och flytta in i torp upp i backen. Ja, då skulle vi möblera både soffa och byrå. Och sen så stod det väl inte länge på. Under gungade små vaggor, ett par stycken eller fler. Och så en extra liten vagga för vårt kära handklaver. Tra-ra-ra-la-li-la-la-la-la, tra-la-la-fralleri-o-rej. Tra-la-la-fralleri-o-rej, så hej vad jag är glad.